Nej, men tjena där, Sony. Ja! En ny video. Let's go! Shout out till Oskar alltså! Ja, börjat träna. Damn alltså. Can we get some hype för Oskar in the chat? Och oh my lord, okay. We're going right into the action, I see. I mean, not that, not the wrong kind of action, you feel me, but oh, okay. Oh my lord. Ja, den här snubben alltså. Wait, I'm gonna kill you first. We died directly. Let's go. We hit those. Nice, han exploderar sig själv. Fortnite. Ja, det är på riktigt Fortnite. Exploderar sig själv. Oh my god! Vi pratar inte om Fortnite när vi gör någon chatted video. Nej, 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 let's not do that. Det är spelet. Det är spelet. Oh my god, där var en! Nu vill lite mamma bara såhär, va? Ah, vad gör, vad händer? Alltså det gick inte att blocka sig någonstans, jag hatar det. Det är lite, det är så stelt när man ska blocka sig på ställen. Headshot. Jag spankillar de här så hårt. De bara hoppar ner exakt vid mig. Jag bara brrrr. Den här snubben också. Han är fet. Han är så fet. Jesus Christ. De hoppar, alltså de hoppar på mig exakt där jag är. Headshot. Let's see, nu kommer de här hoppa ner exakt såhär.
Dead. Snälla, säg att det är slut. Jag ber vara slut. Och jag hittar ingen mer ammo till mina... Jag behöver ammo till min mini-peppra. Det är mitt bästa vapen, literally. Yes! I found it. Okay, nice. Hey, Oskar, vi har literally matte 2 gånger imorgon också. Va? Japp. Nej, just det, nej, vi ska svenska en gång av dem. Just det, hon är borta imorgon. Ja. Det är därför vi har matte 2 gånger idag. Sen matte 2 gånger igen? Så, nej. Nej, det är inte helt min. Om vi som undrar så att vi matte 2 gånger idag. Det rikar för de som har matte. Ja. Hör du Melker eller? Han bara såhär, nej! But God no, please God no! Olof, om han ser den här videon kommer han inte gå bra. Vad sa du? Om han ser den här videon så kommer det inte gå bra för dig. Nej. Jag. Oh. Yes, I know I will get up there, but how do I get up there? I speak fucking sucking English, yes. Let me just correct them English words. I know where to get up, but I don't know how to get... How do I get up there? Oh wait, can I shoot that? No. That isn't a tune, no. But then what... What do I shoot? What do I do? Stop tipsing me om things I already know, yes. Kan jag avvänta lite? Oh, I'm stupid. There we go. And then... Yagi. And we spam them buttons. No worries. Hello? Bluffed. Olof, glöm inte bort 18:45. Ska du vara här? Ja, så om en timme ungefär. Ska du vara här, ja. Mm, det är härligt att du ringer mig på videon alltså. Vill du bappa lite? Får du? Ja, jag spelar Uncharted nu och gör part... Vänta bara. Jag gjorde nyss part 3, så jag gör part 4. Ja, jag gör vi. Ja. Ja, men då kan jag bappa lite FIFA så pratar vi på festen. Okej. Ja, men du jonkar ju in headsetet in i... I iPaden så bara... Jag vill inte höra, kom datorn. Hej då. Nej. Olof, hör du mig nu? Ja, det är jag. Hör du mig högre nu? Inte högre, men bara, det låter mer tekniskt om man säger så. Hallå? Det är jag tror, ja. Hör
Nej, gör det i micken så. Jag ska välja så det kommer upp. Nej, så. Nu kommer jag gå online. Oskar bara, Olle, jag tror den här videon kommer bli demonetized. Har du ett party eller? Ja, jag är med Oskar. Ja, men det, jag behöver inte höra Oskar. Jag behöver inte höra Oskar. Eller, det var inte något elakt eller något, men det är bara liksom det gör. Det behövs inte med det. Ja, jag ser att han också kör Uncharted. Mm. Han kör Uncharted TM4 at Thief, och du kör Uncharted... Nej, vänta, Oskar, kör du 4 nu? Nej, som Drake. Ja, just nu kör jag 4. Ja, Oskar, han kör det sista nu. Jävlar, är du på den här fjärde eller vad är du på? Nej, jag är på den första, han är egentligen också det, men han började på fjärde. Bara för att det är bättre spel. Det vann ju Game of the Year. Så det... Ja, då är det inte konstigt. Vad sa du, Oskar? Det är en sån Battle Royale när man slår multiplayer. Ja, jag vet, det är spel. Jag kommer ihåg, jag tittade på mina, typ på mina brorsor när de spelade det, och det var så här... Svin... Svin bra. Efter den här matchen kommer jag gå till Nathan Drake-tjusen. På en av delarna så visste jag inte vad jag skulle göra. Ja, Pip behöver bättre skott, definitivt. Noel, din monetization, by the way. Va, alltså Pip behöver mer skott. Vad tror du han gör så? Din monetization inte. Vad trodde du han sa, Oskar? Så att skjuta vapen, trodde jag såhär. Ja, han menar det. Jaha! Skjuta på det andra sättet. Han behövde mer ammo liksom. Ja, du tänker så! Haha, double headshot. Nej, det kan inte bara vara 2 pers. Nej, menar du? Hur mycket kostar en charter? Gratis. Ettan, tvåan, trean, fyra. Men alltså, varför har du inte plats för spel? Jag har fan plats med år. Vad sa du nu? Du har så mycket plats för spel i din sån här collection, liksom. Ja. Hur fan har inte jag det? Du kanske har... Du har så mycket klipp. Jag raderar ju alla mina klipp. Jag har ju typ 40 klipp. Ja, från när jag gör något snyggt inne i forret. Exakt. Och de vill man ju typ inte radera så. Jag är så rädd när den här musiken blir högre, alltså man vet att det kommer mer fight alltså. Det är mål, det är Daniel James som bombar in ett mål. You never tell me, boy, I play. Oh nej, där var borta, där var han. Vad ska jag göra? Va? Sådär. Vänta lite. Snälla, bli färdig. Läck det igen. Färdig? Ja, men alltså allting blir svart, vitt svart när man är jättelåg. Och är nära på dö. Och sen så när det färgas igen. Är det ett online-game eller? Nej, man spelar mot bottar i story. Och sånt. Men finns det online-game också? Online-spelare då? På story? Nej, men man kan köra multiplayer. Ja. Men inte på 1, 2, 3 finns det inget sånt där online-grej. Då finns det bara story. Men på 4 finns det, vet du det... så här, typ lite som Battle Royale multiplayer och sånt som i Call of Duty. Och så finns det story. Och i storyn kör man inte mot riktiga spelare. Men på det andra kör man med... Jag tror inte man kan göra det. Nej, jag tror inte man kan det. För de riktiga spelarna kan inte vara... Det är några som man kan betyda. Hej, Olof. Ja? Om det blir julmarknad i år, om det nu blir det för corona så kommer jag ju alltså. Ja. Då får jag följa med.
Ja då. Så försöker jag gröt in i matsalen. Vi har inte köpt sockervarr på några år. Jo, det här året gjorde, eller förra året gjorde vi det. Ja, just det gjorde vi, men inte detta förra året då. Nej. Nickel. Nej. Pling. I don't quite get what they mean here, yes. You never tell me boy I'm pretty, you never want me. Alltså, spelar du storyn på gång 4 eller spelar du... multiplayer? Thirstar så mycket det här spelet mer än Fortnite. Oh my god. Åh, oh, jäklar vad snabbt det gick. Jag skulle trycka rund på en millisekund. Jag hann knappt se att den stod rund, alltså. Jag vill köpa Assassin's Creed, för det är ett asbra spel. Har jag hört. Ja, det är ett asbra spel också. Oj. Bara för det så vill jag försöka det. Assassin's Creed är ju inte, det är inte gratis. Det är alldeles för... Fast jag tror Uncharted är kändare än Assassin's Creed. Jo, Assassin's Creed har aldrig blivit Game of the Year. Nej. Eller 2017 så var det kanske det. Kan vara. Alltså Game of the Year rewardsen bestäms exakt likadant som typ Ballon d'Or alltså. Det är bara folk som röstar liksom. Och så är det en jury som sitter där. Med en hammare och bara såhär, Game of the Year. Ja, de sitter såhär med en hammare och bara BING! Uncharted is the Game of the Year 2016, ladies and gentlemen. Ja, de bara sitter där. Uncharted is the Game of the Year, my boy! Ja. Jag har ner Okej, okay, jag tror jag gick väldigt fel nu. We don't talk about it. We don't talk about it. No. We can hang it on the top. Never dance like this before. We don't talk about it. Vi tror nu ser det två nycklar som är kors och man ska man får den hinten vid en dörr som man behöver nyckel i. Domar. Alltså vad hjälpte det där mig? Hur hjälpte det där mig? Spel. Okej, okay, jag tar till Nathan Drake Collection. Och ska vi... It's too much sweat. Men utägd. Nolly, du ska, eller Nelly, du ska äta Kissy Dias. Förlåt? Tre barn. Då nu kommer tekokaren här inne. Nej, inte på video ja. Då för mig. Ja. Vad skrattar du? Kissy Dias skrattar nog. Jag har inte. Vad är det för något? Men det är jävla spansk mat. Det är fan tortillabröd och sen är det typ skinka och ost i. Oh my god, det var rätt gott. Och sen har man en jävla sås i det också. Ja! En minut! What am I supposed to do? Domaren, är du helt över
Är det nästan som man får kalla på den rutinerade pappa? Det är nästan som man får kalla på den rutinerade pappa och hjälpa honom. Vad har han spelat Uncharted? När han tittade på Melke och Simon jättemycket tillsammans med mig. Men vad gör du, Grimaldo? Det är bara att min pappa kommer ihåg lite mer än mig, för jag var superliten. Medan pappa fortfarande var vuxen då, liksom. Det är inte konstigt, han är 55 år. Mm. 2013 kom första spelet ut för någonting sånt. Jävlar vad rutinerad Magnus är. Jag tror det kom ut samtidigt som PlayStation 4. Ja, Magnus var ju typ 45 år alltså. Alltså, nej vänta. Tänk om det här kom ut innan PlayStation 4 kom ut. Det var precis innan så kom det ut. Så var det så känt så att det kom ut på PlayStation 4 ändå. Vänta nu. Video där du gör den här delen, för jag kan inte göra den. Mm. Men det är typ templet eller något. 2007 kom det ut! Ja, då var ju Magnus bara typ 40 år. Jag var 0 år! Eller det kom ut 19 november 2007. Så jag var, vänta nu. Du var typ 3 månader. Ja, jag var 3 månader ungefär. 3 månader och 6 dagar var jag. Jäklar! Ja, jävlar, då var jag gammal alltså. Nej. Jag var ju 7 månader runt i några dagar. Mm-hmm. Jag var ju rutinerad då. Jag var ju en rutinerad liten bebis. Ja. Du var en ännu yngre liten rutinerad bebis, som du hade fått hår när jag kom. Nej. Nej, jag var faktiskt flintskallig på den tiden. Jag var till och med på det. Ja, oh, just det, nu vill jag ha video. We're about to get demonetized, frågetecken. Jag har ingen kolla på så här långt in i video. Nej. Sen går de in och kollar. Och sen bara, nope. This shit too long. Ebba be trying to do that flip and failing like awfully. Jag vet. Man har slow-mo effekter på även. Kom. Vinaldo! Imorgon! Tvåan kom ut 2009, trean 2011. Och sen kom, vet du, sen kom hela alla tre i collectionen ut 2015. Och sen fyran kom ut 2016. Så de, vet du, 5 år mellan trean och fyran. Ojsan, jag råkade kasta en bomb. My bad. Alltså vad är... What about to get clapped by what? Det kom strax. Oh, den här passningen av Coman var ju riktigt ren kvalitet. Och bollen är på corona. Corona ramlar på bollen. Vad är den här? Eller vad är det du ska göra i det här?
I am confusion. Corona. Ah! Corona! Ja, corona mål. Ja! Oh! Jag kan se honom glider upp på kanten. Ingen kan stoppa honom. Se corona på bortre. Han får bollen. Han viker in på kanten med sin five star. Oj, det är rakt upp i krillan från corona. Vilken rackare, rökare. Jag skulle sett mitt mål idag på skolan. Jag sköt med vänster in i krysset. Oh, Jesus. Jag är fortfarande lite irriterad på att jag inte satte något mål, alltså. Ja, men du sköt ju ett drömskott in i ribban på offside. Jaha. Här kommer corona med. Sen var det en gång jag hade gjort mål ifall inte han hade ingen haft så jäkla bra reflex. Så bara pjong! Med sin fot. Tresigé-mormor? Nej, Tresigé-mormor dricker te. Oh my god. Corona kommer skjuter! Skulle du få pappa? Och alla små nästan i mass. Över din mappa. Små kris. Lägg på skrra. Bolololla. Jag har varit fast för det här för länge nu, alltså. Jag kommer snart, Noel. Jag kommer snart, vet du? Kommer corona! Corona! Vi älskar corona, inte viruset då. Ja, jag vet, men jag har suttit här så länge och orkar inte mer. Nej, hur ska jag? Jag ska försöka kunna komma ut här. Jag vet inte till det. Vad är det som min älskade make? Det är någon, om vi går tillbaka till vad, så är det någon symbol över dörren som är tydligen liksom på mappen. Ska ni den där symbolen är över dörren också. Och så ska det ha någon connection. Men jag vet inte vad de har sagt, eller vad de måste lyssna på vad de säger på det här spelet, eller subtitles på. Mm. Behöver väl nycklar för att komma in? Mm. Och just att nycklarna finns i tornet. Som det är nära tornet. Oh! I didn't even think about that. Frågan är, jag kan inte se något torn eller något. Här kan man upp. Mm. Det är de här pelarna man kan upp upp från stenpelarna. Jag vet inte vad de har sagt innan eller någonting. Det här är från ni kommer. Mm. Har du varit här uppe? Mm, jag var uppe lite snart. Åh, nej, där är ju tornet. Jag är blind. Nej. Där är Lirulli i tornet. Där låg någon död. Ja, det är han inte av det. Men jag skänker honom. Jag kan inte kolla upp mig, vad fan. Det är snurrig av. Mm. Har du subtitles på? Jag ska ha... Jag har inte känt någonting. Jag har inte sett någonting i och för sig. Så jag kanske inte har satt på det ens. Jag tror det är på spel. Undertext är på. Så gör det ingenting om du missar vad de säger. För nu ser du det så innan du kollar. Men vad är här för lock? Fan, nu får man gå bort för att kolla. Men sen du börjar klättra upp toppen och säga så här är det fan inte mycket. Mm.
Ja, oh, där är en sån. Och sen borde man inte kunna... Man kan inte göra det på den. Mm-hmm. Vissa sådana så kunde man så här, spamma trekant så öppnades porten. Mm. Det här vill inte kunna yttra till någonting, det kanske redan gjort det. Mm. Nej, men någonstans upp här då. Mm. Åh! Oh. Det här runt ser du, man kan hoppa över. Så det är där du ska vara. Mm. Så man kommer dit på. Mm. Sitter den där en halvtimme och tittar på. Där uppe. Det är för, jag tror man ska hoppa på pelarna där inne. Ja, att man dog av det. Ja, men nu vet du i alla fall vart du... Oj, nej. Vart hamnar du? Hmm. Sparar du på ett ställe? Åh! Oh. Oh. Om ni tar mat innan vi slutar meditera, så glöm inte grönsakerna och ta gärna tallrikarna på bordet som jag har ställt. Ja. Mm. Vi sätter oss i soffan. Mm. Oh. Va? Jag kanske behövde hoppa tidigare. Så springer jag. Eller senare. Ja, om du springer fram liksom. Man kan inte. Ja, kan man inte. Fuck. Ta tag i den. Mm. Vad fan? Syns. Någonting med... Där! Vad är det som inte hoppar till? Jag tänkte inte på att det här spelet var så gammalt som 2007, alltså. Helt sjukt. Det var ju flera år mellan. Jag fick se det. Det var 3 månader och 6 dagar när det här spelet kom ut exakt. Nej, det är inte. Tackar! Ja. Nu snurrar jag och kollar på det. Ja. Mm, är det nu? Don't forget the time. Nej då, jag måste sticka och käka nu. Så jag säger avsked. Ja då. Ha det så jäkla gött. Så ses vi nästa gång.